Visa tänderna. Kan du visa tänderna? Va? Hej. Hej. Du är för upptagen med att käka. Och där var en till. Så. Ja, man såg nästan någonting. Nästan. En gång till. Där! Ja, hej tandisarna! Hej bisingar! Hur söt är inte du då? Ja, hur söt är inte du då? Vi måste börja borsta den där. Ja, då är vi snart uppe. Vi är snart uppe. Fina små sockerbitar. Vart är makaronerna, älskling? Är de slut? Är de slut? Vad hände? Alla makaroner är slut. Oj, oj, oj. Är du mätt nu? Är du mätt nu?